Ja, hej och varmt välkomna till dagens gudstjänst här i Folkkyrkan. Ja, nu har vi, igår fick vi verkligen känna av höstrusk med regn och blåst och usch, det var inte så roligt precis. Och idag så spricker solen upp och vi har fantastiskt vackert med alla höstfärgerna på träden nu innan löven släpper. Så att det är en fantastisk tid och hög och fin luft idag. Så att idag känns livet lite lättare. Ja, en sak som jag har tänkt på lite grann, det är ju så att vi säger ofta att vi är en del i Guds plan. Och då är det frågan, är det så verkligen att vi har släppt in Gud i våra liv? Eller drar vi planlöst omkring? Och frågan är, vill vi följa hans plan och verka, eller vill vi verka i egen kraft? Och jag tror att det är lätt att när man verkar i egen kraft så tappar man, blir man snabbt uttröttad och man tappar fotfästet och det är lätt att känna att jag mäktar inte med mer. Men med Guds hjälp så finns det faktiskt en källa, en kraft som är oändlig. Och jag tror också att vi, det är på det sättet också så att vi, det är utan våran tankeförmåga hur Gud kan lösa uppgifter. För ofta så är det lätt att man stoppar in Gud i en box och tänker så här, han tänker som jag. Men Gud som har skapat allt, han tänker ju i ett mycket större sammanhang. Och en person som fascinerat mig mycket i Bibeln, det är ju David. David, den lille fåraherden som fick i uppdrag att ta hand om fåren åt pappa och släktens får där säkert. Och fick han gå runt där. Och plötsligt så ställdes han inför frågan om han skulle kunna då besegra den här jätten Goliat, den här enormt store mannen och den här lille David. Och man försökte väl hänga på honom den krigsutrustning som man hade på den tiden, men han bågnade väl för den och orkade liksom inte bära den, utan nej, han ville inte ha den. Han tog det han var van vid, och det han var van vid, det var den här slungan han hade, och så slungade han iväg den mot den svaga punkten på Goliat som var i pannan, och han stö. Och som sagt var, det som för oss mänskligt sett, i alla fall för mig, kan jag känna att det är ju omöjligt. Men det var möjligt. För David hade Gud med sig. Och man kan läsa i Bibeln att det står att David var en man med Guds hjärta, efter Guds hjärta. Ett fantastiskt sätt. Och det beskriver han ju också. Och han har ju skrivit många av psalmerna i Psaltaren. Och en av dem, det är psalm 27. Jag tänkte läsa lite från början och lite från slut där. Så står det så här: Herren är mitt ljus och min frälsning, för vem ska jag frukta? Herren är mitt försvar, för vem ska jag vara rädd? Så inleder han psalmen. Och mot slutet så står det så här: Jag är viss om att få se Herrens godhet i det levandes land. Hoppas på Herren, var stark och frimodig i ditt hjärta. Jag väntar på Herren. Och det är väl någonting jag känner att det är väl någonting som vi får räkna med. Vi som har tagit emot Jesus. Att vi inte glömmer av Gud. Och de löftena som han står för. Och vad behöver vi då i våra liv? Ja, som jag upplever, som jag känner det nödvändigt i mitt liv. Det är ju den helige andes ledning. Jag behöver honom. Och jag behöver också kunna ta till mig det jag läser i Bibeln.
Och där logos kan bli rema, det vill säga att de tilltal som finns i situationer i mitt liv, att den heliga ande kan hjälpa mig och lysa, kanske genom text i det jag har läst i Bibeln. Och vi behöver också varandra. Vi behöver varandra för gemenskap. Vi behöver varandra för profetiska tilltal. Vi behöver varandra för bön. Så det är jätteviktigt att vi räknar med detta. Och att vi tar för oss. Och att vi tar för oss. Att vi samtalar med våra medmänniskor. När vi stöter på problem. För vi har en källa i varandra också. Och sen är det en sak som jag tycker kan vara svårt många gånger. Det är att ta mig den där tiden. Att lyssna in Gud. Att man lyssnar in och att man lär känna hans röst. Att vi stillar ner oss och tar en stilla stund med Herren. Och ni som lyssnade förra veckan vet att jag berättade att jag hade läst att i Vårdguiden i Stockholm, där rekommenderar man folk att man ska börja tänka på vad man kan vara tacksam för. Det är så lätt att man glömmer sådana saker. Att man glömmer de positiva sakerna i livet. För Gud är med oss och han vill lyfta och bära oss. Och då uppmanar de folk att man skulle skriva 3 saker man kunde vara tacksam för över den dagen som har varit. Och det vet ju vi många gånger, vi som är med i kyrkan, att vi har en Gud vi kan be till och lyfta av de bördor som vi känner att vi har. Och då kom jag att tänka på en sång som skrevs av Lina Sandell. Och det gjorde hon ju för på 1800-talet, 1870-talet tror jag texten kom till. Och jag tänkte faktiskt läsa den. Då står det så här: en liten stund med Jesus och var den jämnar allt och ger åt hela livet en ny och ljus gestalt. När jag är trött av vägen och allt som möter mig, en liten stund med Jesus och allt förändrar sig. En liten stund med Jesus och hjärtats oro flyr och blicken vänder åter från jordens små bestyr. Till livets verkligheter, de ting som ej förgås, när himlarna och jorden av sin förvandling nås. En liten stund med Jesus, vad kraft den har med sig med, och vad lusten ger att vandra på Herrens vilja stig, vad mod den ger att leva och lida för hans namn, i ljuvlig försmak redan att vila i hans famn. Och sista versen: så giv mig kära Herre, jag giv mig ofta då, en liten stund med Jesus i själens tysta vrå. Mitt hjärtas djupa längtan är denna enda blott, en evighet med Jesus och allt, ja allt är gott. Så det har vi något att räkna med. Och jag tror att det är viktigt i den tid vi lever, när det är så mycket runt omkring som vill ta vår uppmärksamhet, att vi tar den här lilla stunden med Jesus. Och nu när vi samlas till gudstjänst här, så kan vi ju chans att ta den där stunden, och vi kan hämta in det vi tar del av i predikan och i lovsång. Ja, tack Herre att vi får samlas så här inför dig Herre. Tack Herre, vi samlas till gudstjänst och att du är närvarande. Och vi ber verkligen att den heliga ande ska vara med och röra vid oss var och en, Herre. Du ser Herre vad vi behöver och vad vi längtar efter, Herre. Och vi vet att du som är allas far, att du bryr dig om oss var och en, Herre. Och vi ber nu verkligen Herre att du ska vara med i denna stund. I Jesu namn. Amen. Ja, Bertil, då får vi lovsjunga. Ja, ska vi ta en liten stund med Jesus nu? Eller? Ja, det tar vi. Passar ganska bra som inledning. Och det som jag tror är viktigt, det jag önskar, det är att vi alla var och en verkligen ska få den här stunden nu med Jesus. Vi lyssnar in vad den heliga ande vill säga.
Det är ganska viktigt. Vi var och tittade på den här Jesus Revolution-filmen här i veckan. Och någonting som man lyfter fram väldigt mycket också, det är ju det här familjekänslan. Att tillsammans är vi en familj. Och nu är vi tillsammans familjen här. Och det pågår också en parallell gudstjänst som jag brukar säga uppe i himlen här. Och helige Ande vill verkligen vara närvarande i det här. Frågan är, släpper vi in honom? Låter vi våra tankar styras på andra håll? Eller kritik eller andra saker som rör sig i våra huvuden? Utan, jag vet, vi går inför honom, vi går inför hans tron nu. Så är vi det och så låter vi den helige Ande tala. Det spelar inte så stor roll vad det är för sånger, utan det handlar om det som sker i själva gudstjänsten, som jag vill uttrycka, som individ mellan dig och honom. Inför din tron när vi kommer nära dig.
en enkel kärlek som till dig, dyre Jesus, vill jag sjunga. Så tacksam för allt som du gjort, du min Herre, frälsar konung. Mitt hjärta gläds när du kallar mig din. Var finns en plats så underbar som i hjärtas mål, i din öppna billig och varm himlen jag fann i din öppna. En enkel kärlek som till dig, till Jesus, vill jag sjunga. Så tacksam för allt som du gjort, du min Herre, frälsar konung. Mitt hjärta gläds när du kallar mig. Var finns en plats som min öppna, i din öppna, helig och varm, himlen jag fann, i din öppna famn. Låt din vilja ske, låt ditt rike komma, ja, låt din härlighet bli synlig i bland oss. Låt din vilja ske, ja, låt ditt rike komma, ja, låt din härlighet bli synlig i bland oss. Vänder oss bort från allt vårt eget, för vi vill bara gå din väg. Ja, som ett folk med samma hjärta, så står vi inför dig med denna bön. Låt din vilja ske, ja, låt ditt rike komma, ja, låt din härlighet bli synlig mitt ibland oss nu. Vi vänder oss bort från allt på dig, för vi vill bara gå. Amen.
ber om enhet ibland. Att den enhet som bara den helige ande kan ge, att den får växa inom oss. Den får sprida inom oss, Herre. Att vi inte lyssnar så mycket på andra, utan att vi lyssnar på dig, Herre. Att vi tar till oss det som du vill tala till oss om, rakt upp och ner. Så jag bjuder in dig, helige ande. Jag bjuder in dig att förkunna det här som är så fantastiskt. Det som du utforskar i Gud och vill förkunna för oss. Så jag ber dig, helige ande. Kom in i våra hjärtan. Kom in i våra hjärtan. Rör vid oss. Rör vid vårt innersta. Låt oss få se vilka vägar och tankar som finns för oss här. Because